man väntar nu för er här nu närmast? Ja, det blir med någon tråkig wok med ris. Vi får ju aldrig något gott, men annars, är det, annars blir vi hemma och sova. Man är rätt trött nu faktiskt. Sen är det, flyg hem! Nej, alltså jag hade bestämt mig att lägga den höger. Så la jag den höger. Så gick målvakten vänster då, för hans håll. Och sen fick vi straff till. Nu kom målvakten. Ej, nummer 16, vågar du ta den igen? Jag var nej, du är för bra, så. Ja, vi måste ändå tacka för underhållningen, Jakob. Och för att du ska slippa den där tråkiga boken så har vi presentkort på en fin restaurang. Och oj, om du vill testa att piffa upp den lite kanske. Ja, ja. Det... Nu då. Nu jäklar. Nu ska vi köra all in på boken här. Ja, ja, det blir kul. Tack. Och du kom hit till Mjölby förra säsongen med? Ja, precis. Från? Då var du från BK. Ja, det var det. Du var skyttekung som det stod i tidningarna i, ja, i flera år. Ja, det är man inte längre tyvärr. nej, men det, ja, det var man ju då. Ja. Det blev det. Nej, men det var väldigt trevligt i det. Så det är man tacksam för. Ja, fick göra lite mål. Vi hittar dig här nere. Du kom aldrig till mixade zonen. Utan, berätta, vad gjorde du istället då? Nej, men man har ju en gravid fru som behövde bada lite. Så man har ju den här förmånen när man är här nere att man kan gå och bada 3 minuter från arenan, så det blev ett bad istället. Ja, vi var några journalister som frågade var är Bergström, han har gått och badat. Det var ju ja, lite ovanligt. Ja, det är väl lite speciellt kanske. Det är inte, händer väl inte alla arenor det och alla lag. Jag måste ju fråga, tänker du på vad du säger innan eller kommer det bara? Nej, alltså vad ska jag säga? Det är vad som kommer upp i skallen som flyter ut så att säga. Men nej, jag försöker inte tänka så mycket. Det brukar lösa det mesta. Ja. Jag åt ju Sabo i 8 år. Det är helt sjukt. Typ varenda dag. Ja, och sen sitter Jonathan Augustinsson i där Djurgården inifrån och säger ja, när man var mindre så gick man på till Sabo och käkade en macka och trodde man var nyttig. Då var man fel ute. Och jag bara blev... Vad säger han? Här har jag käkat Sabo i 8 år. Ser de här jävla biserna? Ja, exakt. Nej, just det. Jag träffade även honom och frågade om det kommit några efterspel till det där. Några sprutna reben eller liknande. Nej, inget sånt. Det gick bra. Man har ju lite extra lag i fett så att, som skyddar. Va? Så det, och lite muskler, så det gick bra. Du börjar nästan bli folkkär. Hur känns det? Ja, det vet jag inte, men... Det är ju kul att folk uppskattar det man gör, men ja, nej, det är ju som det är. Så, nej, men nu känner jag ingenting sådär, gå in i duell. Men sen vet jag inte om jag hade kastat in mig i stolpen som jag gjorde här mot Östersund. Men förmodligen hade jag gjort det igen om jag hade haft chansen att göra mål så. Hur mycket gick ni på chans så att säga här på slutet? Nej, men vi vill avsluta snyggt här på Strandvallen och vinna, men lyckades vi inte med. Så... Nej, givetvis. Så de skapar väl inte så mycket tycker jag inte, men en retur så kan det vända så att säga. Så ja, nej, det är lite tråkigt just nu. Mm. Heinz eller Felix? Inget av det. Jag äter inte ketchup. Aldrig gjort. Det finns de som har ketchup till allt. Ja, de är konstiga de. Ja, okay. Ja. Men vi håller och spottar det. Ja. Ja, med handen på hjärtat, den där straffsituationen. Hade det inte varit det publiktrycket här och Djurgården i möte, hade det inte varit straff då? Jo, det hade det ju varit, men ja, nej, det är... nu vill man ju ha lite var, känner man ju här i denna stunden. Men det tycker jag väl inte egentligen, men ja, idag hade jag gärna velat ha det. Ja, det är röv är det. Hur ska komma bättre än topp 5? Ja, det är väl det klassiska, vi måste göra det som ett lag. Men så har vi ju Moses och han är ju en golden boy, va? Så han gör ju mesta för oss. Moses, han är ju stark och han gör långa inkast och ja, han gör det mesta för oss. Så han är ju otroligt viktig för oss. Ja, han är ju otroligt viktig för oss, Moses. So, I'm playing for the 5th best club in the country right now. Vad sa du? Är han inte kvar? Hur ska vi nu göra? Vet Hasse om detta? Men ja, hedersamma förluster har vi inte riktigt haft. Det har liksom varit klara förluster. Nu är det en hedersam poäng där vi förtjänar mer. Så vi är på gång!
Okej, kanske inte kategorin MVP här då, men hur känns det att få våran egen utmärkelse? Det är väl fint? Ja, jättefint. Det var nära att gå upp på skytteliga vinnaren här med. Så det var, jag var redo. Ja, kommer nästa år. Ja. Nej, det är ju såklart. Jag är tacksam för alla priser jag får, hänga med och så här. Så det är, jag är nöjd. Ja, du är det. Ja, jag är nöjd. Jag tror att jag får. Vad säger han då att ni lyckas komma hit till Friends och stör en jätte som AIK? Ja, att de skriker efter 1-0 mot Mjällby, varm oss i ansiktet på oss. Det säger någonting i alla fall. Att det betyder något att slå oss. Så ja, nej, vi vill ha mer. Vi är inte nöjda. Det var någon gubbe där uppe, den där. Stod och körde en avslutsövning här. Det var ju lite liv och så, va. Så kom han ut där. Jag öppnar dörren och bara står och skriker. Bara, lägg ner det. Jag måste sova. Jag har jobbat skift. Lägg av. Och vi bara... Och han bara blev vansinnig där uppe. Det var rätt kul. Vad är ditt sämsta minne då? Sämsta minne. Det kan vara på kvällen där när vi hade vunnit. Då fick vi korv. Det var ju ett så dåligt minne i sig. Hade man ju förväntat sig något annat. Då blir det en kurv, som man säger. Du var rätt trött den kvällen. Ja, jag var riktigt trött där. Sliten. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like.